Det är mycket man kan vara med om när det är stor löningshelg. Både 25 och 27 utbetalningarna kom denna helg. Många är det som lockar oss. Jag hann en sväng till Lindråds ute på Storheden. De flesta hade varit där när jag kom strax före 3. Här fanns det allt från kläder till olika motorredskap. De lyfte särskilt upp MC-märket Harley Davidson. Eftersom det är Harley veckoslutet för alla 10 handlare över hela Sverige denna helg. Och tog man tid på sig för att titta så kunde man få sig en burgare för 20 kronor. Och sen tårta och kaffe. 5 olika Harley Davidson motorcyklar fanns att prova om man ville. Här en kille som tog en splitterny HD med sig hem. En Harley Davidson. Motorcyklar var det väldigt mycket idag. Och så var det Stefan Eidelöf. Är det din? Jajamensan. Nya? Jajamensan, premiärturen idag. Och du har köpt grejerna till då? Jajamensan. Måste vara fullkittad. Ja. Det har varit en speciell Harley dag här på Lindråds, ute vid Storheden. Och nu ska du åka hem. Jajamän, nu börjar jag hemåt. Ja, du är långt hemåt. Nej, det är nästan 22 mil upp till Tärn nu. Du bor där då? Jajamensan. Jaha, varför ska man ha en Harley i Tärn då? Ja, men det går lika bra att åka Harley där också. Blir du kungen i Tärn då? Nej, det vet jag inte. Det blir kul. Ja. Det blir kul. Ja. Snygg cykel, Josef. Ja, tackar.